Nu börjar jakten på Sveriges bästa ungdomstränare 2011. Det här är Hockeyakademin. Tjena du. Vad heter du då? Lennart. Vad tänkte du visa upp? En övning. Varsågod. Okej, ni med. Hallå här, Lennart. Var det där du tänkte bjuda på? Ja, men jag har en annan grej. Straight forward, va? Tack och hej, Lennart. Det räcker. Trevlig helg. Jag kör igen. Hallå. Det är ju nivå 2 då. Lycka till, Lennart. Nu behöver vi din hjälp. Nominera ditt förslag till Sveriges bästa ungdomstränare på hockeyakademin.se.